Nej, det är ju så här, när man är mitt inne i det så går man ju, det är ju hela tiden nästa match, det är det denna gången med, men man ser man runt hörnet så känns det ju ganska overkligt att säsongen redan är slut. Det är ju, för oss som är inne i det så är det oerhört intensivt, men det vi kan säga i övrigt är ju att det känns ju oerhört taggat eftersom vi har en sista match som verkligen betyder något för bägge lagen. Ja, det måste vara Göteborg som är mest pressade, för att vi har ju inte den negativa klangen i vårt sämsta läge. Vi kan tappa enstaka placeringar, visst är det så, men det är ju inte du och dig för klubben, så att jag tycker att vi har oerhört mycket att vinna, och vi kan inte sätta fokus på Göteborgs läge, utan det är en match som vi vill vinna. Vi har många mål som tickar in om vi vinner den här matchen, och det går vi för 100%. Är du nöjd med den här säsongen alltså, Mats? Som det självklara, självklara svaret är ju ja. Man kan ju inte vara missnöjd, men som tränare så går det ju mycket ut på att leta fel eller förbättringsåtgärder, och så är det ju även denna säsongen, att man tänker om vi inte hade släppt in det målet eller om vi hade gjort det målet, men det går ju alltid två skilda håll. Vi kan ju bryta ner det till matchen mot Sirius, där man kan tänka att om Elliot hade satt det sista skottet, och andra sidan så kunde Sirius gjort mål ett par minuter innan. Så att tittar vi på statistiken, vi satt faktiskt och tittade på den nu, så har vi ju presterat poängmässigt och lite sämre faktiskt, men tittar vi på gjorda mål så ligger vi statistiskt på det antalet mål vi både har gjort i både gjorda mål och insläppta, så att men visst, alltså oavsett så är det här en jättebra säsong av föreningen och laget med Elfsborg IF. Vad för motståndare kommer vi få nu på söndag, tror du? Ja, att de kommer taggade, det är nog inget tvivel om. Och Göteborg är ju oavsett läget väldigt intensivt lag. De tycker de brukar inleda matcherna med hög intensitet, frenesi. Tittar man på deras spel så är de duktiga på omställningar. Det är en sak som vi får vara beredda på. De har också ett hot i sina inläggssituationer. De är ganska duktiga på att komma ner i assistytorna och spela in bollen därifrån i cutback eller till spelare i golden zone, som vi säger. Så att det är väl det som jag tycker sticker ut med Göteborg.